Datacenters är den här rapportsäsongens stora snackis. Men varför är det strategisk infrastruktur och är vi möjligen i en bubbla? Det ska vi prata med Svante Horn på Scandinavian Data Centers om. Harvard-ekonomen Jason Furman menar att investeringar i datacenter och mjukvara står för nästan hela USAs BNP-tillväxt. Hur tolkar du det? Är vi mitt uppe i någon typ av industriell revolution här? Absolut, det här är den femte industriella revolutionen. Alltså hela samhället har ju redan under den fjärde blivit digitaliserad. Men nu kommer vi börja jobba med den kunskap som den här digitala infrastrukturen skapar. Och det är den som kommer att öka produktiviteten. Lite från det som vi just pratade om, att här och nu pratar alla om de här jätteetableringarna. Stora sajter, 500 megawatt upp till 1 gigawatt. Det kommer nog inte bli så många sådana. Men för att AI ska verkligen bidra i samhället så måste du jobba med data som är pålitlig. Och då kommer det behöva vara mindre modeller. Och de kommer att behöva vara mycket närmare användarna, om det är sjukhuset, företaget eller skolan. Och då kommer det behöva bli en hel del fler datacenter som är som ett pärlband runt om i Norden. Det är i alla fall vår vision. Finns det risk att vi är i en bubbla? Det är alltid så att människor har en tendens att, exuberance, att gå lite på för fort för att de ser intäkterna och vinsterna. Men det som egentligen alltid är det som kännetecknar nya trender, att människor har alltid en tendens att överskatta den kortsiktiga utfallet men underskatta det långsiktiga. Och det är nog det som kommer hända. Att det här kommer ju förändra hela vårt samhälle. Men det kanske inte kommer gå så fort som alla tror, men det kommer hända. Det är helt såklart. Kan du ge några exempel på bolag som räknas som datacenterbolag? Ja, det finns jättemånga. Du har ju ett helt... Förut så var det väldigt tydligt. Det var de stora amerikanska hyperscalers, Amazon, Microsoft, Google. Och sen var det ett väldigt stort glapp ner till de mindre aktörerna. Det som vi ser nu hända är att det blir ett mycket mer moget ekosystem av, självklart de största aktörerna finns kvar och Microsoft har 200 datacenter i Europa, ska bygga 100 till i närtid. Så de växer så det knakar. Men vad vi ser också är att det blir en mycket större mångfald av aktörer som både tar positionen precis under dem i form av de amerikanska neoclouds som skapar väldigt spetsiga AI-plattformar för människor som vill jobba med AI. Men man kan säga det som skiljer väldigt mycket är att hyperscalers, de här stora, de gör i princip allt åt alla. Medan de här neoclouds är väldigt inriktade på företag som verkligen jobbar med AI. Och sen har du liksom ett pärlband neråt av mindre och mindre aktörer. Och vi börjar också se fler och fler svenska och internationella motparter som har inte funnits innan, som tycker jag är väldigt positivt för branschen och för samhället. ABB såg särskilt stark efterfrågan inom segmentet datacenter i det senaste kvartalet. Vilka andra bolag rider på den här datacentersvågen? Man kan väl dela in datacenter i 3 huvudskrå. Elleveransen, nedkylningen och säkerheten. Och alla bolag som jobbar i de här 3 sektorerna som är kopplade till datacenter har ju väldigt mycket att hämta här. Vilken roll kan Sverige och Europa spela i den här omställningen? Och har vi förutsättningar för att bli ett hållbart digitalt nav? Jag tror vi har en av de absolut bästa förutsättningarna i världen och jag tror det här är en enorm möjlighet för Sverige AB och för Norden AB i form av att vi har ju 290 kommuner varav 240 har fjärrvärmenät. Så om vi kan bara skapa incitamentstrukturer där det finns stora fördelar att göra extraarbetet, lägga de extra pengarna för att bygga den här infrastrukturen där den gör störst möjliga samhällsnytta, då kan vi faktiskt med den här utväxlingen helt plötsligt vara med och skapa nya värmekällor för hur vi ska värma vårt samhälle, inte bara köra det digitala. Sen pratar man väldigt mycket från politiskt håll om utmaningen är att vi har brist på el hela tiden. Och det har vi ibland på vissa ställen i Sverige, men det är långt ifrån alla ställen hela året. Vi är ju fortsatt alltid den näst största, eller till och med ibland den största nettoexportören av el år in och år ut. Så vi har den här gröna, tillgängliga, billiga elen som egentligen bara skickas vidare. Och det skulle vara väldigt mycket bättre för Sverige att helst ha datacenter, men ännu mer helst ha nordiska och svenska datacenter som kan förädla den här elen till att skapa ett mervärde och stärka vår digitala resiliens. Datacenter har ju ibland kritiserats för hög energianvändning. Hur kan man förena snabb digital expansion med klimatmål? Det viktiga är det är just det som är så avgörande, för vi har den här gröna energin uppe i Norden och vi har för mycket av den under stora delar av året. Kan vi hitta ett sätt att ett datacenter som drivs i Sverige kontra ett datacenter som drivs i Tyskland skapar mellan 5-7% av den koldioxidutsläpp. Så det är helt kritiskt egentligen att den här vågen av nya datacenteretableringar så många som möjligt sker i Norden och gärna i norra Norden där det finns det här extrema överskottet. Och det är det vi börjar se nu, att de amerikanska neoclouds, de som är precis under de här hyperscalers, de börjar etablera sig.
i Norden. Och det är faktiskt en fantastisk möjlighet att attrahera dem så att vi kan både göra någonting för samhället, vi kan göra någonting för klimatet och vi kan göra någonting för digital resiliens. Ni verkar ju för att det ska etableras fler datacenters i Sverige. Varför är det viktigt? De anställer inte särskilt många. Det gör de inte, men de möjliggör återigen att vi kan bibehålla vår konkurrenskraft. Spelplanen kommer ju förflyttas mer och mer från kontoret upp i molnet och upp i applikationerna, och för att kunna bedriva det så måste vi ha den här digitala infrastrukturen. Vad det gäller arbetsplatser, det är precis det som vi vill mäta oss själva med. Hur många megawatt värme kan vi trycka ner i fjärrvärmenät och hur många jobb kan vi skapa? Och då menar vi också de här instegsjobben som är ju väldigt eftertraktade och svåra att skapa. Så att jag tror man får vara medveten om att det finns ingen datacenteraktör som kan påstå att det här är den mest arbetsintensiva vad det gäller liksom människokraft. Men det kan absolut göras bättre än vad det görs idag. Så att det är väl det som är vår målbild. Hur förenar man digital suveränitet med att stora aktörer som Microsoft, Google och Amazon äger och driver många av datacentren i Europa? Där har ju Microsoft och framförallt Microsoft med många andra gjort om sin affär väldigt mycket för att kunna vara mera tillgänglig och tydligare. Men det här är ett fortsatt jätteutmaning att Europa betalar 270 miljarder euro per år till amerikanska techbolag. Så vi betalar ju redan 1,5% av vår BNP. Så det borde ju finnas ett stort politiskt och publikt intresse att faktiskt se om vi kan skapa alternativ. Men återigen, det är inte vår affär utan det är andra som sysslar med sånt.